alla vill ha någon form av lastbalansering idag. Så länge man har möjlighet att få fram styrkablar och annat till sina fastigheter så vill alla ha det för att det är ett bekymmersfritt användande. Lastbalansering är väl det som egentligen alla snackar om på den här mässan och ute i verkligheten också. Om jag börjar så här, att Sverige har egentligen ganska svagt elnät generellt över hela landet och till många anläggningar. Och vi ser att för att man ska få ordentlig elbilsladdning så måste man dela på den lasten man har på ett effektivt sätt. Och då kommer lastbalansering in i bilden då du delar på strömmen som finns tillgängligt, kapaciteten i anläggning, till att dela den så rättvist till varje person som behöver ladda sin bil. Framförallt för att man vill ha ett bekymmersfritt användande så att du kan stå och laga mat eller köra din tvättmaskin eller diskmaskin samtidigt som du laddar din elbil helt enkelt. Kommer du hem och börjar ha lite konsumtion som strykjärn och hårtork och tvättmaskinen och plötsligt ökar trycket på en fas, då kommer den här laddstationen att begränsa laddströmmen och du får lite mindre laddström till bilen, men fortsättningsvis så har du säkrat att inte någon säkring har gått. Då har vi egentligen hela CLU-familjen som är våra styrsystem. CLU står för Cloud Link Unit och är ett styrsystem som kommunicerar med våra laddpunkter. Det här är då ett exempel på en av kluarna i produktfamiljen CLU som heter HomeCLU, som är då applikationsområdet för hemmaladdning framförallt. Och det är en dynamisk lastbalanserare som en fulldynamisk lastbalanserare som mäter på fastighetens huvudsäkring och tilldelar kvarstående ström till elbilsladdning. Och den här kan man styra upp till 6 uttag med för en hemmainstallation. Och med fulldynamisk lastbalansering menar vi då är att du steglöst kan mäta på inkommande matning i din servis till huvudcentralen till en fastighet. Dela ut till varje laddpunkt steglöst med en väldigt hög upplösning på mätarna som vi sätter in då tillsammans med vårt system. Vi har en dynamisk lastbalansering i våra produkter idag som är styrd av vårt kretskort egentligen. Så att det vi behöver göra är att sätta en energimätare i centralen som känner av hur mycket fastigheten förbrukar. Men själva tekniken för det har vi i laddboxen, så att det är där vi ställer hur stor huvudsäkringen är i fastigheten. Varför ska man välja lastbalansering från Garo? För att den är helt dynamisk och att den är väldigt, väldigt enkel. Det ingår i alla produkter. Det vi behöver göra är att aktivera det genom att sätta en energimätare externt. När du säger helt dynamisk, kan du förklara lite tydligare vad det innebär? Det är att den inte hoppar i olika ampersteg utan den ligger och flyter på 0,1 hela tiden. Så att den ligger helt dynamiskt och flyter med. Lite olika anledningar varför man ska välja DEFA, men DEFA kan leverera ett skalerbart system som kan börja med en enkel laddpunkt till att bygga ut till en storskalig 250-punkts laddningssystem. Där du börjar till en början med att ha en statisk lastbalanserare som har en dedikerad effekt per laddpunkt eller på en anläggning till att sedan köra full dynamisk lastbalansering över alla uttag. Det som krävs för en installatör är framförallt att vi ska ha en egen matning till att börja med elmatning till laddboxen och sen så ska vi också ha en styrkabel ifrån energimätaren på inkommande matning till laddboxen så att vi hela tiden kan ligga och känna av det helt enkelt. Så att det tar något tid ibland, men det är väldigt enkelt, man väl har lärt sig hur man gör det. Alltså egentligen så är det inte alls stort, för vi har väldigt duktiga installatörer i det här landet så att man jobbar mycket med styrningar redan i fastigheter och annat, så att sätter man sig ner och kollar igenom grejerna som vi har och lite filmer och annat så löser man det utan konstigheter. Produkten i sig innehåller den funktionen oavsett om du väljer att koppla på den eller inte. Det enda som tillkommer det är en extern energimätare helt enkelt, så att ska du ha det. Ja, våra laddboxar och styrsystem är utvecklade så att det ska vara så enkelt som möjligt att installera och driftsätta och även underhålla anläggningen. Vi kör utbildningar
Vi kör utbildningar på våra kontor i Kista och vi har även utbildningar efter förfrågan och behov på andra ställen i landet. Med teknikinriktade utbildning på generellt om elbilsladdning men projektering med Defas produkter. Ja, det var nya dubbelbox med dubbla uttag eller fasta kablar också givetvis som kan laddas upp till 22 kW och ha all säkerhet som man behöver ha inbyggd, jordförsbryta, säkringar, DC-skydd som är väldigt viktigt idag i branschen. Ja, det låter som mycket godis det. Kan du öppna och visa lite kanske? Självklart. Så här ser den ut. Så tar vi våra styrkort då, givetvis. Vi har våra säkringar, jordförsbrytare, energimätare så man kan se förbrukning per uttag. Och sen så kommer man in med matningen underifrån elmatningen. Och den här kommer kunna sitta både på stolpe och på vägg. Lastbalanseringsfunktionen, var sitter den? Den sitter i vårt kretskort som du ser där uppe. Så att man har, detta är redan förberett för det. Så det vi behöver göra är att få in en liten tråd ifrån energimätaren som sitter ifrån elcentralen helt enkelt. Är det krångligt att få in den där? Nej, det är det inte. För att om du tittar här nere så har du redan förberedda kopplingsplintar för det. Så du behöver inte gå upp hela vägen ens för det, utan det är redan förberett för det. Ja, den här väggen demonstrerar lite snabbt våran dynamiska lastbalanserare för större fastigheter. Och det är då Facility Clue som är en fulldynamisk lastbalanserare som mäter på inkommande matning i centralen till en fastighet eller vid så tidigt som vid ställverket till fastigheten. Även där så häktar man på strömsensorer som trådat kommunicerar med Facility Clue. Och Facility Clue i sin tur kommunicerar ut det här till laddstationerna. Vi kör trådbunden kommunikation mellan laddstationer, vilket är väldigt uppskattat för att inte hamna i risk för att tappa kommunikation i betonggarage. Och vi har egentligen en process där DEFA tillsammans med installatör och beställare ritar upp anläggningen, bestämmer vad som är minimum eller worst case scenario laddning när alla laddplatser är upptagna. Egentligen så är DEFA, installatören och beställaren försöker gå hand i hand genom hela processen.